När Vattenfall köpte holländska Nuon 2009 för 8,5 miljarder euro, i dåtidens pengar nästan 100 miljarder kronor, var leendena breda. Men i efterhand har köpet orsakat Vattenfall förluster på 15 miljarder kronor, och i Svenska Dagbladet kallades Nuon-köpet nyligen Sveriges sämsta affär någonsin. Hittills har Fredrik Reinfeldt hänvisat till Maud Olofsson om vilken information staten som ägare till Vattenfall fick om köpet. Så här lät det i Ekot i tisdags. Frågan var helt hänvisad till ansvarig statsråd, och det har hon också redogjort för inför konstitutionsutskottet. Vilken information hade du? De här typerna av frågor så är det hänvisat till ansvarig statsråd. Men nyheten har kommit över en intern promemoria från Näringsdepartementet. Där framgår att den 11 februari 2009 informeras Fredrik Reinfeldt och det inre kabinettet, alliansens partiledare, om Nuon-köpet. Texten lyder: efter diskussion, Maud Olofsson talar direkt med Fredrik Reinfeldt och inre kabinettet. Fredrik Reinfeldt har avböjt att kommentera dokumentet, men Folkpartiets ledare Jan Björklund var också med på Nuon-mötet. Jag kommer inte ihåg detaljerna, det är nu flera år sedan. Men jag, affär på 100 miljarder, du kommer inte ihåg. Jo, men alltså, detaljerna kommer jag inte ihåg. Men alltså, jag tror finansministern är tillgänglig i eftermiddag för att svara på de här frågorna från regeringens sida. Den 12 februari 2009 sker ytterligare ett möte om köpet av Nuon. Då är texten: återkoppling från politisk ledning. Maud Olofssons samtal med Fredrik Reinfeldt och inre kabinettet. Finns ej skäl att säga nej till affären. Finansministern finns tillgänglig i eftermiddag och började svara på den här typen av frågor kring affären. Han var inte med på det här mötet, det var bara Maud Olofsson och övriga partiledare i alliansen, du är en av dem. Han finns i eftermiddag tillgänglig för att svara på frågor kring den här affären. Var han med på mötet? Det minns jag inte alls. I den här promemorian var han inte det, men du var med på det här mötet. Du måste ju minnas någonting som sa som en så här stor affär. Ja, vi anses informerade. Regeringen var informerad, men svaren på frågor kring hur regeringen hanterade frågan kommer resa av finansministern i eftermiddag. Men inte heller finansministern vill berätta vad som sades när Fredrik Reinfeldt och alliansens partiledare godkände Nuon-köpet. Du var med på det mötet? Vi fick ju information från Maud Olofsson i samband med att hon informerades från styrelsen. Sen går inte jag in på exakt när och var det skedde.